Jaha, är våra hjältar redo för dagen? Absolut! Det är ju Kimojas drakfestival! Vi ska rocka med våra drakar! Vi har byggt dem själva! Wow! Alldeles själva? Japp, alldeles själva! Åh, jaha. Men kom ihåg, pappa Joes grannskapsbuss lanseras idag. Hej, Kia! Åh, hej Zane. Jag hörde om din pappas nya minibuss. Den låter jättetuff. Ja, det är den. Det kommer göra drakfestivalen ännu roligare i år. Lätt den bästa presenten till hela grannskapet någonsin. Ja, det låter ju ganska saftigt. Jag måste sätta igång med min drake. Vi ses sen på festivalen. Då kommer vi väl sist då. Det går inte att komma ikapp min syster. Hej då. Kom nu, Chicoleco. Vi har en drake att bygga. Där stack våra modiga Kamoja-hjältar. Visst är de grymma. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.